Hej allihopa! Välkomna till en ny video. Idag är det söndag den 28 januari 2024. Igår hade jag live språkpromenad här i Sigtuna. Och under liven tappade jag bort min handske. Så jag har en handske kvar. En handske. Och den andra handsken har jag tappat bort. Jag vet inte var den är. Ingen aning. Så idag ska jag leta efter min handske. Jag ska leta efter min andra handske. Följ med. Jag vet inte om jag hittar den eller inte. Men jag ska försöka i alla fall. Jag ska gå på samma platser där vi var igår. Och vi börjar här vid den gamla kyrkan. Det här är kyrkoruinen. Sankt Per kyrka. Sankt Per kyrkoruinen. Här är ett övergångsställe. Jag ska gå över vägen här. Glöm inte att det finns undertexter till den här filmen. Det finns undertexter på svenska och på många andra språk. Jag promenerar och jag tittar överallt. Det här är en vattenpöl. Det här är en vattenpöl, just det. Vädret idag. Idag är det inte soligt. Det är mulet. Solen skiner inte. Det blåser. Solen skiner inte, det blåser. Det är +5 grader varmt. Och snön smälter. Snön smälter, det töar. Det är töar. Så det är ganska slaskigt. Blöt och slaskigt ute. Men nu går vi till biblioteket. Det finns en liten trappa här. Så vi går upp för trappan. Och jag måste... för att komma in måste jag använda mitt lånekort. Nu ska jag trycka min kod. Och sen trycker jag på enter. Dörren är öppen. Nu kan jag komma in. Så jag ska kolla här först. På biblioteket. Vi får se. Här finns det inga handskar. Inte här heller. Inga handskar. Inte på golvet. Inte på bänken. Okej, det finns inte. Min handske finns inte här. Så vi går ut igen. Nu är det låst. Så, nu kan vi komma ut. Och vi går vidare till Stora gatan. Vi går dit. Jag går rakt fram. Jag går och letar efter min handske. Jag letar efter handsken på marken. Här är busshållplatsen. Titta vad jag har hittat. Det här är flaskor. En burk och en flaska. Ajabaja. Man ska inte slänga flaskor så här. Inga burkar heller. Jag tittar på marken. Jag tittar på vägen. Nu måste jag gå över vägen. Så jag går över vägen. Var är min handske? Jag vill ha min handske. Jag vill inte köpa nya. Jag vill ha min gamla handske. Jag har bara en. Och jag gillar dem jättemycket. Så jag vill ha min handske tillbaka. Om någon hittar min handske här i Sigtuna
Snälla, ge mig den tillbaka. Men jag hoppas att vi hittar nu. Här stod jag igår tillsammans med er och vi tittade på droppar. Det droppade från taket. Vi stod och tittade. Kolla, där ligger det något. Vi ska gå och titta. Okej. Nej, det här är bara en, jag vet inte, monument. Det här är inte på riktigt. Det är en bok, en penna och ett par handskar. Men de är metall. Det är inte mina handskar. Okej, vi fortsätter vidare. Vi går vidare. Man måste gå försiktigt. Det är halt. Det är halt. Det är is på vägen. Man måste gå försiktigt. Det är lätt att halka. Man kan halka och det vill jag inte. Vi ska gå vidare. Här stod vi och tittade på runstenen igår. Och vi tittade på öppettider. Museets öppettider. Men det finns, min handske finns inte här. Vi går vidare. Vi fortsätter. Jag går rakt fram. Och så nu ska jag svänga höger. Jag svänger höger. Ner till stranden. Strandpromenaden. Och jag tittar och tittar överallt. Var är min handske? Det är bra. Det är sandat här. Det finns mycket grus på vägen så det är bra. Man kan inte halka. Det är säkert att gå här. Men där, ser ni, där är det is. Där kan man ramla. Så, vi fortsätter rakt fram till stranden. Nu är jag framme vid stranden och jag ser inte min handske. Jag har inte hittat. Nej, den finns inte här. Vad tråkigt. Ser ni? Här stod, klockorna ringer. Här stod jag igår och vi tittade ut på folk som åker långfärdsskridskor. Där, titta. Det är ganska blöt på isen. Men de åker skridskorna ändå. Det är bra. Och den där mannen fotograferar och filmar precis som jag. Så de här skridskorna heter långfärdsskridskor. Jag har inte hittat min handske. Tyvärr. Jag har letat överallt. Jag har letat och letat. Men jag har inte hittat min andra handske. Den är borta. Den är helt borta. Jag har gått hela vägen hit. Precis som igår. Men den är borta. Nu ska jag gå tillbaka samma väg. Tråkigt. Det är jättetråkigt. Jag ska gå tillbaka samma väg och titta en gång till. Jag ska gå och dubbelkolla på biblioteket. Jag tror
Den kan ändå finnas här. Jag ska dubbelkolla på biblioteket. Jag har inte hittat min handske här, men jag har hittat 2 bra böcker som jag vill låna. Den första boken är Grejen med ordföljd. Allt du någonsin velat veta om satsdelar. Spännande. Och den andra sagor om grammatik. Riddar, Kasus hjärta och andra. Äntligen en sagobok för språknördar. Så sagor om grammatik och grejen med ordföljd. Det är Sara Lövestams böcker. Hon har också en bok som heter Grejen med verb. Och grejen med... Vad var det? Verb och grejen med substantiv. Här står det vilka böcker hon har. Jag vill ta och läsa de här 2 böckerna. Men tyvärr ingen handske. Jag ska låna. Jag trycker på låna. Låna. Jag lägger mitt kort. Jag slår in koden. Så. Lägg max 3 lån på bordet. Utlån. Jag lägger mina 2 böcker här. Och här får jag... Det står titel, utlån och vilket datum det ska återlämnas. Och jag avslutar med kvitto. Så, här kommer mitt kvitto. Ja, det var trevligt. Nu har jag 2 böcker som jag ska läsa hemma. Så, vad bra. Nu går jag vidare. Jag vill även dubbelkolla vid kyrkan där uppe. Så jag vill dubbelkolla där uppe vid kyrkoruinen. Nej. Här ser jag inte heller några handskar. Eller hur? Ser ni? Nej. Tyvärr. Nej. Nej. Inga handskar här heller. Var kan den vara? Jag har dubbelkollat överallt. Jag dubbelkollade på vägen tillbaka. Jag dubbelkollade på biblioteket. Och jag har inte hittat min andra handske. Tyvärr. Tyvärr så måste jag köpa nya handskar. De gamla handskarna har jag haft i flera år. Kanske 4 år. Men de var mycket bra. De bästa handskarna. Nu måste jag köpa nya handskar tyvärr. Så vi har letat överallt. Men vi har inte hittat min handske. Det var halt. Tyvärr. Tack så mycket för att ni försökte hjälpa mig att hitta den där handsken. Men ja, sånt är livet säger man. Säger vi. Sånt är livet. Ha en bra dag. Vi ses i nästa video. Hej då!